Hallå allihopa och varmt välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt! Kul! Jag befinner mig just nu i Hamburg. Jag har varit här jättemånga gånger, men den här gången så har jag faktiskt flyttat in i en ny lägenhet. Innan vi går igenom vad vi ska göra i dagens film så tänker jag att vi kör en liten house tour så ni får se hur jag bor och sen så ska vi köta lite. Jag kommer flippa runt här och så kör vi härifrån. Vänta, backa lite. Boom! Här kommer man in, här har vi en litet vardagsrum. Trevligt. Klassisk tysk lädersoffa. Lite kul, han som har bott här tidigare, han samlar på pörr. Han kör sån vintage, svårt att se här. De här är tydligen svindyra. Han kör vintage liksom Playboy-tidningar som han har samlat sen, jag vet inte, 1965 eller någonting. Så har man lite läsgodis om man känner sig ensam. Vi går vidare! Här kommer han in, här är ytterdörren. Litet sovrum. Jajamän. Uff! Boxning. Och badrum. Allt man kan behöva i ett badrum. Man kan duscha, man kan kissa. Och sen kom vi in i köket. Och det var egentligen det. God morgon, skål! Jag har en kompis som heter Petter. Han är en gammal lagkamrat till mig. Han jobbar för Cirque du Soleil. Jag ska möta upp Petter och hans kompis Patrik och de håller på med någonting som heter Titoboard. Jag har hållit på, för er som inte vet, med gymnastik sedan jag var 7 år gammal. Cirkus har jag också hållit på med, men inte på den här nivån. Jag känner mig lite nervös för att det är en grej att hoppa på en trampolin. Det är nog en helt annan grej att köra på som ett Titoboard. Det är också svinfarligt. Lite nervös, men det ska bli jättekul att få prova på. Så att det vi ska göra nu är att jag ska ta och röra mig mot Petter och Patrik och sen så ska vi ta oss ut till en skola där vi ska hoppa lite titelbord. Packa ihop alltihopa, sticka och möta upp cirkusakrobaterna och sen så tar vi det därifrån. Så det blir en liten b-roll på Hamburg och sen så blir det lite cirkusträning. Let's go! Wanna move my feet, wanna jump on one. Wanna move my feet, wanna jump on one. Wanna move my feet, wanna jump on one. Wanna move my feet. Am Ende war alles entspannt. Ich komm wieder weiter und lauf mich gegen die Wand. Det här är en titelbord. Mm. Alltså det är ju svinfarligt. Ja, men det är kul. För med grejen är den att du hoppar ju här. Ni kommer få se, alltså, nej, ni kommer ju köra igång sen och hålla på att hoppa. Målet med alltså, titelbord, alltså det är en planka. Ja. En person där. Det är en gungbräda helt enkelt. Alltså, okay. Grundprincipen är att det är en gungbräda. Det är samma mekanik. Det är ett gångjärn och så är det en planka. Ja. Och idén är att du försöker skjuta varandra högre och högre. Ja. Göra mer och mer, se hur mycket vi kan göra i luften. Men om man tänker typ på alla så här extremsporter, om man typ så här skidhopp eller typ gymnastik som vi håller på med. Mm. Då är det så här att du är här, du flyger upp i luften och landar här. Mm. Men här är det liksom att du ska landa på den här blåa. Yes. Liksom, det här. Nu är Patrik bakom kameran så det blir Patrik, come closer. Like, look, this is... Kolla här, alltså. Det blir lite svängisk här. We call them wienerbröd. Wiener Brads. Det här är, this is the space you need to land at, right? Mm. Här är bra. Här är okej. Här är det väldigt tråkigt. Ja. Man genererar fart upp och ner och sen så handlar det inte om att komma rätt upp och rätt ner. Rätt upp, rätt ner. Ja. Om du klantar till det, Patrick, if you mess it up,
Och den andra personen är högt uppe. Alltså mm. du är ju alltid i behov av yes. en annan person. Det är en parsport. En parsport. Så mitt mål idag är att jag ska lära mig att, det heter, vad heter det, när man bara hoppar? Tick-tack. Tick-tack, okej. Okay. Mitt mål är att göra tick-tack idag och om det går så vill jag köra en bakåtåt. Mm. Först ska jag ta och byta om. Jag blir så sjukt duktig nu på att redigera på YouTube. En sek. Så vi vet vad vi har att jobba med. Nu tar vi bakåtbotten upp på titelbordet. Det blir asbra. Nu värmer vi upp lite. Asså. Upp med bröstet lite. Yeah. Shit, du skjuter. Nice. Du började ditt hopp lite innan jag landar. Ja. Så att du avslutar ditt hopp när jag når botten. Här är det väldigt tråkigt. Det här var mycket svårare än jag trodde. Mm. Nu gör vi lite förövningar till att göra en salto. Ja, vi kör lite grupperade hopp. Ja. Vi bara upp, ta tag i knäna och så kommer jag. Jag är inte svinhögt upp, det är jag inte. Nej, men det är där man börjar. Det är där man börjar, exakt. Jag har börjat precis likadant. Då är det jag vill höra. Ja. Okej, okay, nu kör vi lite för till salto och så hoppas vi på det bästa. Yes. Good job. Jag ska ha en till. Ja men hallå, då var vi tillbaka ännu en gång i den tyska lädersoffan. Min mobiltelefon fick slut på batteri så att jag kunde inte filma det sista. Men om jag är helt ärlig så gick det faktiskt åt andra hållet. Jag blev bara sämre och sämre och jag slog mig mer och mer. Ja, det kanske var lika bra. Men nu tycker jag att vi lutar oss tillbaka och så ska vi kolla när två Cirque du Soleil-artister visar var skåpet ska stå och gör lite magi på titelbordet. Varsågoda, här kommer det. Shit, det här var bland det läskigaste jag gjort i hela mitt liv. Otroligt svårt, men jag är väldigt stolt. Jag kom runt på en bakåtvolt. Det var helt okej, Petter, eller hur? Ja, bra början. Mycket bra. Bra början. Det kanske inte såg jättemycket ut för världen, men då fick ni i alla fall se skillnaden på typ en nybörjare och ett proffs. Nu har man lite adrenalinrus, det är gött. Det var länge sedan. Nu så ska vi ta och packa ihop och sen så fira med en liten öl. Vi tar en öl, va? Ja, det gör vi. Mm. Vi ses sen. Sådär,
där, då var vi klara med det här avsnittet. Tusen tack för att just du har kollat. Nu är vi i någon park här i Hamburg. Aldrig varit här förr, men musiken är bra och ganska söta damer. Det är så? Ja, ja. Gå in och kika på Patrik och Petters Instagram. De gör helt fantastiska saker, allt ifrån titobord till handstående till parövningar. Tusen tack till Patrik och Petter för att jag fick prova på titobord. Det här avsnittet var sjukt roligt att göra, men det gjorde också ganska ont. Jag tycker ändå någonstans i livet att man ska våga prova att göra nya saker. Mm. Det är ganska lätt att man liksom fastnar och gör detsamma om och om igen. Wow! Vi ska njuta lite och vi ses hemma i Sverige. Vi ses i nästa video. Boom! Hej! Här är det bra. Här är det okej. Här är det väldigt tråkigt. Ja.